Ja, sommaren är här och det betyder att vårens stämmosäsong är slut. Och vad passar då bättre än att tala om de viktigaste förändringarna och största överraskningarna i styrelserna? Jon Åsberg, vi har talat väldigt mycket om Melker Schörling den här säsongen. Du håller det som det viktigaste som har hänt? Ja, det är inget snack om den saken. Det är hans, att han drog sig tillbaka, det har skakat om hela sfären. Det har påverkat bolag som Hexagon, Hexpool, AK och MSAB, hans holdingbolag naturligtvis. Och sen har det kastat in då hans döttrar Sofia och Märta i hetluften verkligen. Väldigt snabbt, och de har ju varit väldigt mycket i skymundan, och plötsligt får de ta ett steg framåt, och de är ju helt oerfarna, så får vi se hur det går. Men det här är inte den enda överraskningen i Schörlingsfären. Nej, jag tyckte att det kanske mest överraskande det var att han faktiskt satt kvar i MSABs styrelse, holdingbolagets styrelse. För man sa i en pressrelease i höstas att han skulle lämna alla styrelser. Så att det var en klar surprise. Och hur tolkar du det? Jag tolkar det lite grann som någon slags hedersutnämnande lite grann. Det är ändå ett bolag som bär hans namn. Han äger 86% av aktierna. Vad jag förstår så är han så sjuk att han inte kan delta i ett meningsfullt sätt i styrelsearbetet. Men ja, jag skulle tro att man vill gärna behålla honom i hans eget bolag, så att säga. Andra händelser som har präglat den här våren då? Ja, då måste jag ju nämna Ericsson såklart. Med dels ny vd Börje Ekholm, det var ju verkligen en högoddsare. Och sen också att CVN med Christer Gardell gick in som ny stor, näst största kapitalmässigt ägaren i bolaget. Det var en klar bomb. Vad blir det för effekt av CVN? Ja, det har inte hänt så mycket än på ägarsidan, för de har precis gått in där. Men nästa år så är jag säker på att de kommer dels kräva, de kommer gå in i valberedningen nu. De kommer kräva en styrelseplats helt säkert. Det gör de alltid i stort sett i de bolag de investerar i. Och plus att jag tror att de vill ha bort Leif Johansson. De har fightats med honom lite tidigare i Volvo, och jag tror att de tycker att det är dags för ett ordförandebyte. Så det skulle inte förvåna om det blir ett sånt nästa år. Mm. Om vi då istället blickar framåt, vad kan vi vänta oss av nästa år? Ja, om vi stannar vid Ericsson där så kan man ju fundera lite över vem kan bli ny ordförande. Och ett väldigt hett namn som har nämnts mycket, det är Bert Nordberg. Han har jobbat många år i Ericsson, Sony Ericsson. Han har dessutom väldigt goda försänkningar i både industrivärlden och Investor, alltså Ericssons huvudägare. Han sitter i styrelser i båda de två sfärerna, så att det är en riktig lågoddsare. Det finns en högoddsare skulle jag säga, och det är Jan Fredrik Baksås. Han har branschkunskap. Han var tidigare vd många år för Telenor, väldigt framgångsrik. Han har telekomerfarenhet, men han är inte ingenjör, och det skulle kanske vara den första gången som Ericsson inte har en ingenjör vid rodret, så att det kanske möjligtvis något som talar för honom. Dessutom är det en annan sak, han kommer från industrivärldensfären, och det är möjligt att Investor inte ser med så blida ögon på det. Mm. Och du har någonting att säga om Kinnevik också. Ja, där tror jag att Anders Borg får lämna. Det är vad jag hör i alla fall. Varför? De ville egentligen att han skulle lämna redan i år. Valberedningen där hade tänkt att tacka honom så mycket för kaffet. Men så kom de här mutmisstankarna upp, och då vill man inte avsluta hans styrelseplats där i den vevan, för det skulle kunna misstolkas. Så han fick vara kvar, men jag tror att han är på väg därifrån. Slutligen då, vilka namn är det man ska hålla koll på i framtiden? Ja, jag tror att det finns i Wallenbergsfären finns det två personer. En heter Daniel Nordhäll. Han är ansvarig för deras noterade kärninnehav. Han sitter i Investors koncernledning, och han har tidigare suttit i Husqvarnas styrelse flera år. Nu går han in i Saab också. Jag tror att det kan vara ett sån här framtidsnamn som man försöker en påläggskalv helt enkelt. Sen är det Investors CFO Helena Saxon. Hon sitter redan nu i SEBs och Sobis styrelser, och jag skulle tro att hon om några år kommer sitta i betydligt fler styrelser. Ja. Det finns också en liten, eller en riktig, vad ska vi säga, wildcard. Och det är en ny styrelsemedlem som Carl Benetta har hittat till Getinge. Carl Benetta har gjort en stor han har skakat om verkligen Getinges styrelse, bytt ut flera, och då har han hittat Sofia Hasselberg, läkare från Karolinska sjukhuset, och McKinsey-konsult, och tror jag ett riktigt S efter vad jag hör. Så då får vi se hur det går för henne, men henne skulle jag hålla ögonen på också.
Och jag ska också säga att man kan läsa mer om det här på din krönika på EFN.se. Det kan man absolut. Tack så mycket, Jon. Tack ska du ha.